Då blir frågan så här, vad är det vi ifrågasätter idag med hjälp av internet? Men vi ifrågasätter ju allt. Vi ifrågasätter vad det betyder att ha ett genus. Vad ska vi äta? Hur ska vi ta hand om vår planet? Vad är en valuta? Hur ska vi styra oss själva? Vad är ett meningsfullt liv? Hur ska vi organisera oss? Och vad betyder det att jobba? Men om man kollar på det här utifrån ett automationsperspektiv så kan vi se det att ungefär hälften utav alla arbetsuppgifter som finns idag följer tre saker. De är repetitiva, de följer ett visst mönster och de är relativt enkla. Just nu är estimatet att de här arbetsuppgifterna kommer att automatiseras inom 15-20 år. Och internet är ju egentligen vår tids bokpress, så den leder till egentligen samma saker som bokpressen har lett till. Den leder till nya sätt att samarbeta, ny information att sprida och nya traditionella strukturer att ifrågasätta. Så vad är den tredje saken vi gör? Jo, men vi ifrågasätter strukturer. Vi ifrågasätter vad det betyder att jobba idag. Och de som ifrågasätter det här främst är ju min generation, de nya unga medarbetarna som kommer in på arbetsmarknaden. Så nu har vi växt upp, vi har utbildat oss, vi kommer ut och vill anställas utav er och vi märker det att livet ger oss en käftsmäll. Vi är en av de mest kraftfulla generationerna hittills. Men organisationerna måste veta hur man använder det. Om du ger oss mening och ser till att vi känner att vi gör någonting meningsfullt. För att känna att vi gör någonting meningsfullt, det är en upplevelse. Det är någonting som man känner, det är inte någonting man gör. Om du får oss att känna att det vi gör är meningsfullt så kommer vi att ge dig vårt blod, svett och tårar. Vi kommer ge dig våra dagar, våra kvällar, våra helger.